Tjena allihopa, välkomna tillbaka till en ny video på min och Pontus kanal. Och idag så ska vi... jävla fan du. Och idag ska vi köra världens starkaste... Jävlar! Ja, jag kan inte ta någon roll tagning. Världens starkaste nudlar challenge. Yes. Koreanska. Från Sydkorea. Det står Haig Burgarg... Burgarg... Burkong... Va? Bokumjong. Nu ska vi bara laga dem. Ja. Hej, framtida Ponta och Gurra här nu. Som ni ser så är vi klara. Ja. Och jag rekommenderar att ni kollar igenom hela videon. För det här var absolut ett helt jävla tillfälle. Så det, låt inte vår smärta gå till spillo. Likea videon. Dela den med så många ni fucking känner. Som ni tror kommer gilla det här. Prenumerera om ni är ny. Och sätt på notiserna så ni får den här klockan bara ping, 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 ping. Och följ vår Instagram, det sa jag i slutet också. Men följ vår Instagram också. Ni måste prenumerera, alltså. Ni måste. För det här var smärta deluxe. Deluxe XL Premium. Så vill jag att du ska berätta vad vi ska testa här näst. Ja. På något så vill inte göra något mer starkt. Och jag tror inte vi kan hantera något som är starkare. Men någon annan grej som vi kan testa och äta. Vi har redan det kan vara godis. Vad som helst. Så, snälla, inte katter. Så köper vi det, Pons har pengar. Och sen så, vi har redan en video planerad med en annan grej så. Det är inte någon så här challenge eller så, men det är någon så här lite häftig sak att testa på. Ja, någonting så, i reaktion så här. Prenumerera om ni vill se det också. Prenumerera, ni måste prenumerera. Och ge förslag i kommentarerna på vad vi kan göra härnäst. Som ni vill se. Yes, hejdå. I've been waiting all my life for someone like you. You. I would watch the days go by, wasted in blue. I was out of use. Now I live every day, every night, every moment with you. I'm walking on air. And every day, every way, I feel like vad gjorde du? Smakade, oh my god. Han skulle klämma ut lite till och sen så blev han kladdig på fingrarna. Istället för att torka av sig så slickade han det. Jag bara, vad fan gör du på mig? Oh my god. Kolla in det här. Oh. Nu ska man ens börja alltså. Jag ska säga om det här. Det är riktigt... starkt. 8000 Scoville units. Minns du när jag sa det? Det här är alltså världens starkaste nudlar. Det finns lite sjögräs och sesamfrön fick man till. Så det är nice. Det är nice. Mm. Okej, okay, jag tar en rulle. Ja, du kör direkt. Du kör direkt. Jag tänker inte äta något. Nej, jag bara ska. Mina ögon.
svida. Alltså. Jag trodde alltså. Oh my god. Fast det känns bättre nu faktiskt. Det känns bättre. Yoghurt. Oj, ja. Ja, bara försvinner. Helt hållet. Det ser jävla sött. Det smakar som himlen alltså. Jag har ingen jävla aning. Jag tror jag skulle dö. Ja, nu är det bra. Hur fan, han var starkare än vad jag trodde alltså. Ja, alltså jag har sett några videos på folk som gjorde det och de var bara, det är inte så farligt. Jo, det är det! Det var farligare än vad ni tror alltså. Och det är starkare än vad ni tror, så jag vet, vi skulle ju alltid testa det här. Testa inte det här va. Första gången så började det vara så jävla gott och bara, åh fan vad gott det var. Ja. Så kom man ner till botten där allt så starka var. Yeah. Det kanske var det de gjorde, att de inte hade med all sås. För i början, på toppen, när man inte hade någonting av den här vätskan. Det var fortfarande sås bara. Yes. Men det var inte så farligt. Men när man kom ner hit. Det är det sista jag måste. Mördarslakt alltså. Det är som slakteri alltså. Fast du åt och, ju inte snabbt eller? Och du utträckte, ja men jag tyckte det var så gott, jag bara jag tar det lugnt. Ingifte, ja. Ja jag bara det, var, det var jättegott, så jag bara det var gott det här. Och så kom han in där och bara Ja jag bara slurpa upp det. Så lite snabbare. Om ni inte gillar stark mat. Om ni gillar så här riktigt stark mat. Det här ska vara, det ska vara riktigt starkt. Ja, om ni tar starkt mat jättebra, då kan jag rekommendera, för det här var riktigt gott alltså. Ja. Droppa vattnet då, för då var det inte lika gott och det blev mycket starkare. Ja. Så ni bara tar bort allt vatten, jag vet inte.
Alltså man ska ha en bit vatten när man när man har i det. Så jag vet inte, men om du bara tar bort vattnet och bara har nudlarna, då kommer det smaka jättegott. Och det kommer inte vara lika starkt som vi fick uppleva. Fast jag utmanar oss och dricker upp det här. Det här är starkare. Ja, nej. Jag skulle sköljt under det bara. Skölj först bara i liksom en minut. Det här kommer inte jag kunna ta. Han säger, skölj i 10 sekunder, jag räknar. Det här kan inte jag få allting med. Jo. Okej, vad mer räknar du? Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jag fattar inte att du är drömmar nu. Alltså det var faktiskt inte så jävla mycket mer starkare än vad var det inte? Det är för mycket vatten då. Åh fan, jag tänkte så men det här blir kul, lite video, det blir lite hett och så bara och så nej. Jag blev 700 så mycket starkare det blev. Åh, wow. Nice. Är vi redo att avsluta den här videon? Ja. Ja, tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att om ni är Tack så mycket för att ni kollat på denna videon. Glöm inte att likea, kommentera eller prenumerera och kolla in vår Instagram. Ja, som vi kommer länka i beskrivningen och så står det här by the power of editing. Så gå över för där vi kommer lägga upp lite random bilder. Och sen så kommer vi lägga upp bilder innan vi lägger upp en ny video också. Mm. Så det är där vi får först och bara, nu kommer det snart upp. Jag postar en bild. När jag trycker på ladda upp så vet ni, nu kommer det snart. Så kan ni gå först in och kolla på videor. Min mage. Så syns vi i nästa video. Hej då. Min mage nu. Min mage. Nice. Nice.